välkomna! Nu är vi på sista destinationen i Asien. Vi är i Istanbul och vi är på den asiatiska sidan nu. Precis åkt över från den europeiska sidan till något som heter Üsküdar, som är den asiatiska sidan av Istanbul. Och det här blir sista destinationen på min Asienresa. Som ni vet, som har följt mig ett halvår eller vad, vet att jag har varit i Asien väldigt länge. Och jag tänkte avsluta här med en, sista destinationen i Asien blir Istanbul, Üsküdar. Så den asiatiska sidan i Istanbul, så häng med. Och hitta på, jag tror inte vi gör det. Ja, vi går väl och fikar. Får vi göra. Och kolla på något moskéer kanske. Eller något liknande. Så häng med här på sista destinationen i Asien. Sista destinationen i Asien för denna gången. Yes, YouTuber, I'm here. Yeah. How are you, brother? Yeah, very good. I remember you, brother. Yeah. How are you? Good. You from Germany? No, Sweden. Oh, herregud. Herregud, ja. Vänta lite. Ejtan, hoppsan, fallerallera. Du förstår här redan? Ja. Vänta lite. Bara titta, inte shoppa. Inte shoppa. Titta är gratis. Inte shoppa, vänta lite. Du förstår hur mycket här redan? Okej. Nej, det är bra. Nej, tack. Det är fint pris. Nej, tack. Nej, tack. Äkte kopia. Äkte kopia, ja. Äkte fisk. Fint pris. 200 spänn. Åh, jättedyrt. Åh, fy fan, jättedyrt. Hur mycket är det? Är den äldre än 50 kronor? 50 kronor? Ja, köpte en, tog gratis. Ja, det är... Åh, fy fan. Vill du ha den? Nej, det är bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Har du pengar? Nej, jag har inga pengar. Och pris, what's your name? Andreas. Andreas, I follow for YouTube. Ja, yeah, sure. You can... Åh, fy fan, gå hej. Amjimari, Gargalarvari. Do you have YouTube app? Yes, my friend, YouTube. Oh, here, yeah. Yeah. You can follow. I like you, brother. Yeah. I am not gay. I don't know why I like you. Blondie. It's not gay. No, thank you. Drink. It's yours, brother? Yeah, it's mine. I follow you, brother. Yeah, perfect. Thanks so much. Elbette. Hello. Hello, Kofi. Excuse me. I'm sorry, where from? Sweden. Sweden? Yeah. Tjena. Alla pratar svenska här. Ja, vi har kommit till Sverige, inte. Jag skulle ju åka till den sista stationen i Asien, tänkte jag. Men det blev Sverige. Fan vad de pratar bra svenska. Det måste vara sjukt många svenskar som reser i. Eller så har de bott i Sverige. Ja. De ville sälja parfym. Fick en ny subscriber. Ja, men nu kör vi. Vi får se vad vi gör, som sagt. Första intrycket. Det var lite kul. Det var kul. Vi kan prata lite svenska också. Svenska följare i Turkiet, i Istanbul. Åh, det var roligt. Sista icing i Asien blev till ett bönutrop. Så nu så har vi ingen mer icing i Asien. Lite sorgligt, men sånt är livet. För kära
se hur ajsigen smakar i Europa. Men nu är det bönutrop. Så vi får se vad så mycket ni hör av mig, vad jag säger. Välkommen till Turkiet som sagt. Men nu ska vi se om vi kan hitta en sista kebab i Asien också. Eller ja, sista kebaben i Asien. Ja, det ni ser här borta. Det är Europa. Och det är på den sidan som min resa börjar härnäst. Mot vägen mot Sverige. Men det blir i framtida videos här. Hur kommer jag egentligen ta mig från Istanbul hem till Göteborg? Det måste ni hänga med på. Så ni vet var ni hittar den här följknappen. Och en tummen upp. Så får ni följa med mig på en resa utan flyg. Från Istanbul till Göteborg. Men nu ska vi försöka hitta någon... Något annat att visa. Jag pratar om en kebab. Så ska vi se. Vi är fortfarande på den asiatiska sidan som sagt. Så är vi fortfarande på den asiatiska sidan. Därför jag visar den europeiska sidan här borta. Jag ser, jag vet inte. Folk säger att det ska vara en jättestor skillnad på... Den asiatiska och den europeiska sidan, men så skillnad vet jag inte om det var. Istanbul, ja. Men det var ju bara min åsikt. Men fortsätter följer på den asiatiska sidan. Så, kom ihåg det. Sista stället i Asien. Då var faktiskt sista kebaben i Asien avklarad. Och det var det sista jag gjorde i Asien. För nu drar vi till Europa, gott folk. Och lämnar Asien bakom oss. Nu blir det Europa på kanalen resten av året förmodligen. Om jag inte kommer iväg någon mer gång i år. Jag tror inte det. Så häng med till Europa. Ska vi ta tunnelbana eller ska vi åka båt? Vi åker båt då. Så häng med. Välkomna till Europa! Här har vi Europa!
Alla vill till Europa, men många vill till Asien också. Och nu drar vi till Europa. Snart är vi i Europa. Och några trappsteg kvar. Alltså. Finally! Nu är vi i Europa. Och ja, som jag sa tidigare, det kan vi vara resten av året förmodligen. Om det inte händer någonting. Så ja, välkomna tillbaka till Europa. Efter 6 månader i Asien så har jag äntligen nått Europa. Och som jag har sagt några gånger, nu ska vi till Sverige. Men vi ska inte flyga till Sverige, det är ju tråkigt. Vi ska ta oss landvägen genom Europa hem till Göteborg. Så det får ni inte missa. Och det blir start nästa video blir i Europa. Förmodligen fortfarande i Istanbul. Så, tack för att ni har tittat. Och ni vet vem jag är. Om ni inte vet det så är jag Andreas Reseflum. Och jag flummar, nu flummar jag runt i Europa. Så Andreas Reseflum i Europa blir ett tag framöver nu. Så ha det bra, ciao!